så får du ta och vila dig lite grann. Så får vi se om någon är intresserad av 0388 då. Tack så mycket Rickard, och 73, du är i loggen som första kontakt här då för 388. Så CQ 44 från 8, Sigurd 5 Adam, portabel i 0388. Sigurd Adam 5 Adam, Petter, hur då? David, Niklas. SN7 David, Bertil David, tjena, tack för anropet. Du är 59 i 0388, kom. Ja, tack, 59 0388. Ja, det var fler som ropade, så 7-3-4-4, det är väl det, tackar. Ja, 7-3-44, tack så mycket för det. Och sen hade vi lämnat SN5-TBN, du är 5-9, kan? Cesar, Bertil, Niklas, är du på, Lennart? Ja, det var Sigurd, Martin 6, Cesar, David, Niklas. Ja, det var antagligen det. Jag satt och funderade på om det skulle kunna vara dig istället där, men det var det nog. SM6 Cesar David Niklas, du är 5-9 hos mig i SMFF 0388, kom. Ja, jag får tacka. 5-9-0-3-8-8. Du är 5-9-plus här i Frillesås, det går jättekryss ifrån dig sen. Tack för kontakten, 73 och 44 från Sigurd Martin 6, Cesar David Niklas. Ja, tack så mycket för det. Tack för en bra signalrapport. 73 och 44. 8 Sigurd 5 Adam, portabel, QRZ. 7 Filip Ivar Gustav. Tjena Hans Olof, du är 5-9 i 0388, kom. Ja, hej igen Kjell. Tack för det. Du är 5-9 också. Ni är hemma. Ja, tack så mycket för det. 73 och 44. Och sen hade vi SN0 RVX-7. Du är 5-9 i 0388, kom. Ja, det är 5-9 tillbaka. 73 och 44. 73 och 44. QRZ, 8 Sigurd 5 Adam på tabel. SM6 Erik Urban Johan. Du är 5-9 i 0388. Ja, hej på dig Kjell och tack för det, 0388, du är 5-8, namnet är Åke, hej. Ja, kan vi säga Åke, tack så mycket för kontakten. Och sen har vi Janne i, utanför Sundsvall, som 3 Cesar Erik Rudolf, du är 5-7 i 0388, kom. Ja, tack för 5-7 i 0388, du är 5-5, 55, kom. QSL 5-5, tack så mycket. 73 Janne, 8 Sigurd 5 Adam portabel, QRZ. SM5 Bertil Xaxe Cesar, tjena Karl Axel. Du är 5-9 i Sätravallen 0388, kom. Jättefint, tack för det. Och du får också 5-9 från Åtvidaberg, 7-3-44. Ja, 7-3-44, vi hörs Karl Axel. 8 Sigurd 5 Adam portabel, QRZ. SM6 Niklas Johan Kalle, du är 5-9 i 0388, kom. Tack för det Kjell, och du får 5-9 tillbaka i Mariestad. Tack så mycket, 73-44, QRZ, 8 Sigurd 5 Adam. SK4 Urban Wilhelm, Gunnar tyckte jag hörde där, du är 5-8 i 0388, kom. Ja, tack för 5-8-0-3-88. Du får 5-9 i Brunskog, namn Gunnar. Hej, hej. Ja, hej då Gunnar. Tack så mycket för det. Och Sigurd Adam 5, Bertil Erik Yngve. Då har vi Linghem på tråden. Du är 5-9, kom. Ja, jag tackar för 5-9. Du får 5-9 tillbaka. Tack från Sättavallen, hej. Ja, 73-44. 8 Sigurd 5, Adam portabel, QRZ. 5-5, Sägtes Urban Tore. SM5 Xerxes Urban Tore, du är 5-9 i 0388, kom. Ja, tackar för 5-9, du är också 5-9 där, 73-44. 73-44, tack så mycket. Och SM7 Sigurd Martin Sigurd, hörde jag, kom igen Marcus, du är 5-8, kom. Ja, det är riktigt. Vi körde här Karl Axel och jag för 3 dagar sedan, och sen har inte jag varit aktiv på några dagar, men nu så får jag ut i spenaten igen, kom. Ja, det var ju det. Jag var inte torsdags, jag var ute i lördags, och jag var faktiskt ute i dag, och jag var ute i mina vänner på torsdags, och jag var ute i lördags. Ja,
det är riktigt. Ja, jag såg det. Fina bilder ni hade där. Det var ju så ut som en trevlig utflykt och häftigt med de här gamla flisorna som står rakt upp och det här borgfragmentet som jag såg också kom. Ja, precis. Det är, som sagt, det är väldigt annorlunda miljö där man är på Öland. Den saken är säker där idag. Ja, det är lite kul. Huvuddelen var ju som sagt på bilägen på SK7 sista åren. Jag vet inte om det var på senaste också på deras hemsida där vi, men det var ju lite fantastiskt där vi. Det var det hade till och med en helikopter som har tog lite bilder åt oss där vi. Det var ett fantastiskt arrangemang där vi. Det vill också se lite på där. Ha det gott sen. Tack så mycket för 3:08. Och då stiger 5 åra på tavel SM7-SM. Tack så mycket. Ja, 73 Rickard. Rickard, jag läser loggen. Vi hörs av och jättekul att du har kommit ut lite grann också. SM7-SMS-8. S5 har portabel 8. Ja, gott som vänner hjälper en och så kan man ha vårt fans och vårt gång igen. Hej då. Vem var det som var mobil där? Jag hör inte call sign riktigt ordentligt, kom. Ja, BRG
Sigurd 5 Adam. 8 Sigurd 5 Adam, portabel pass. 8 Sigurd 5 Adam, portabel. Du får 5-1 utav mig, utav SM5 BRG mobilkom. Ja, QSL, tack för 5-1. Du är faktiskt 5-6 här, 5-6, 5-6, är det QSL? QSL, och du var i 0388, QSL? QSL, QSL, QSL. Jättebra. Och jag kommer åka ner till 3442 nu. 3442, så kanske jag kan köra några QSL därifrån om 10 minuter ungefär. Från 3442. Ja, det ser vi fram emot. 7344, vi hörs Ulf. 7344, hej. Kjell. Vem var det som var portabel? Det var någon på frekvensen också. Kom igen. Kjell, har jag noterat fel? Det var det till 0388. Den är bra, 0388. Tack, Josef. SM6, Niklas Olof Cesar, portabel. Ja, SM6, Niklas Olof Cesar, portabel. Tjena, Petter, du är 5-9 här. 5-9 i 0388, kom. Ja, tack Kjell. Ja, det var svårt att komma igenom ändå. Du är 5-9 tillbaka och nästan inte så långt ifrån i nummer i alla fall. 0370. Ja, det var inte långt ifrån som sagt var, så att det var nästan samma, vill jag på att säga. Men då var det ju varit ännu större eller högre signaler. Tack för 0370, 73 och 44, ha det bra Petter. Nej, ni sa ju fel. Fel av mig. Mitt gott, det är 0370. Jävla 0371 ska du notera. Fårdala. Ja, men vad trevligt. Ja, men då blir det ännu roligare här faktiskt. Den har jag säkert inte kört då. 73 och 44, tack så mycket Petter. Ja, jamen, det var